Ja, Joakim, ska du börja och berätta lite om dig själv? Ja, kan jag göra. Jag heter Joakim Uppsal Sjögren och jag är 35 år gammal och jag är vice ordförande i Helsingborg Höganäs. Sitter även med som ledamot i FMLS i Skåne län. Jag jobbar heltid inom Helsingborgs stad med det som i skolans värld kallas för alternativa verktyg. Vi kan också kalla det för kompensatoriska hjälpmedel. Så jag springer runt på diverse skolor och talar om för pedagogerna hur de ska bete sig. Det är säkert jättebra. Du har varit med i FMLS många år. När kom du med? Jag vet inte riktigt. Jag började som cirkelledare en gång i tiden. Jag kom väl med som medlem 2002 kanske. Mm. Vad tycker du är den allra viktigaste frågan som FMLS arbetar för? Det finns många. Men, jag tror jag vet en fråga som du brinner speciellt mycket för. Ja, det... Som du redan har sagt. Ja, det är det här att alla ska ha rätt till de hjälpmedel de behöver. Har de det då? Nej, tyvärr inte. Helsingborgs stad har faktiskt kommit en bit på vägen nu. För, Helsingborgs kommun fick kommunlicenser på ett stort antal alternativa verktyg här i årsskiftet. Så, nu har vi alternativa verktyg i allt från förskola upp till vuxenutbildning. På alla skolor? Ja. Hur kan det en dag se ut för dig, Joakim? Ja, det är rätt mycket telefonsamtal och rätt mycket mejl. Och sen så sitter jag, är väl ute på skolan 2-3 gånger i veckan. Och så sitter jag fast stationerad nere på något som heter lärcentrum varje torsdag eftermiddag. Vad gör du där för något? Han leder pedagoger, företrädelsevis. Hjälper du eleverna också att pröva ut och testa olika program? Inte i min tjänst. Utan då får jag ta på mig FMLS-hatten. Så kan jag göra det i alla fall. För att det heter att eftersom jag inte är pedagog så ska pedagogerna syssla med det. Så ska jag handleda pedagogerna istället. Är det många pedagoger du handleder samtidigt eller är det mer enskilt? Det beror på. Ibland så är det en dragning för ett helt arbetsgrupp och ibland är det en hel skola och ibland så är det bara en och en. Så det är väldigt varierande faktiskt. Jag känner du att du har en stor uppgift att fylla? Ja, och de verkar bara bli större och större. Så att jag började i rätt så liten skala men sen så... Det började ju med att jag blev anställd inom vuxenutbildning på något som heter Skriv- och läscentrum. 2001 blev jag anställd i kommunen. Och sen så har det växt allt eftersom även ungdomsskolan har kommit på att de behövde hjälp. Vilka hjälpmedel är det som är allra vanligast? Ja, det är ju talsyntesen som ger störst nytta åt flest. Och sen är det ju rättstavningsprogram och digitala ordböcker. Sen så har man kommit en bra bit på väg. Sen så de andra, det finns en hel uppsjö med program men många av de andra de är såna här lite mer specialiserade på vissa svårigheter. Vi har till exempel en del ordproduktionsprogram och annat sånt. Men de är inte lika allmängiltiga. Men det är fortfarande så att då får man ju titta på de individuella behoven för varje elev. Lokalavdelningen som ni har här i Helsingborg Höganäs, ni har också rätt mycket verksamhet. Vad är det för verksamhet ni bedriver? Det är ju en öppen verksamhet till stor del. Där alla är välkomna. Vi
inte några större åsikter om huruvida man är medlem eller inte, utan de är välkomna. Och sen så vill man sen bli medlem för att vi gör ett bra arbete, så är det ju givetvis tacksamt. Men alla är välkomna. Och det innebär också att vi kan hjälpa många utan att behöva trassla in oss i en massa frågor om huruvida var de kommer ifrån och sådär. Tidigare har det varit så att gymnasieskolan i Helsingborg har ju varit ett stort vitt fält, för det har inte funnits någon hjälp att få knappt. Så vi har haft en hel del med det att göra. Nu blir det förhoppningsvis bättre när kommunen har fått sina licenser på plats. Har du någon som du kan rådfråga om det är någonting som du inte riktigt kan och vet hur du ska hjälpa? Ja, det har jag. Jag har ju ett antal kollegor som sysslar med dyslexiområdet. Bland annat så jobbar jag ju på Skriv- och läscentrum för vuxna. Där vi är 4 pedagoger anställda. Varav 2 av dem har ansvar för att testa alla vuxenstuderande i vuxenstudien i Helsingborgs stad. Och även andra vuxna som vill bli testade av en eller annan orsak. Och sen så är jag ju även knuten till någonting som heter dyslexiutredningsteamet på ungdomsskolan, som har hand om alla dyslexiutredningarna på upp till årskurs 9. Jättebra, Joakim. Tack ska du ha. Ja, tack.